Så, tack så mycket. Anna och Anna, det låter som en duo. Vi kanske ska starta något efter det här. Jag heter alltså Anna Troberg och är verksamhetschef för Wikimedia Sverige som är med och arrangerar den här Wikipedia-skrivstugan tillsammans med en massa trevliga museum och bibliotek. Och ett av de här museerna som är lite speciellt, det är ett digitalt museum, är The Ann Street Museum. Och därifrån kommer du, Anna. Ja, jag är en av grundarna till The Ann Street Museum. Jag heter Anna Massett-Nissen och jag var med när vi bestämde att museet behövdes så att vi startade museet. Det tycker jag bara. Jag vill att fler människor är så. Vi ser något som behövs, ja, men då gör vi det. De flesta sitter och tänker att någon annan borde. Jag gillar folk som gör. Berätta lite hur du, dels när ni startade, men också hur såg det ut när ni startade? Och vad var det där som var att nej, men nu jäklar behövs det här och vi sätter igång? Jag ska ge er korta versionen. Först ska jag bara säga att jag har upptäckt en extremt allvarlig blunder. Ann Street Museum finns inte nämnt i Wikipedia. Det är en viktig artikel som inte är skriven men som just nu skrivs där borta. Heja! Strålande! Av en av våra mest trogna medlemmar som har varit med i väldigt många år. Ja. Jo, vi började helt enkelt med att vi till Europride 2007. Jo, eller var det 2008? Det var nog 2008, men 2007 började vi bygga en utställning som hette Artikel 1. Som var en utställning som var ett samarbete mellan de flera olika museer i Stockholm. Och vi kom från olika museer och från olika platser. Jag har tidigare jobbat på Riksutställningar, så det var väl därför jag hamnade i det här. Det var många från Nobelmuseet och det var folk från olika håll. Och vi kände att vi vill att museerna ska arbeta tillsammans och vi vill att museerna ska göra någonting. Och man kan väl säga att utställningen var fantastisk för den kom till, men det finns naturligtvis, den kunde naturligtvis varit mycket bättre och vi lärde oss mycket. Men sen blev det en fortsättning och vi började turnera den här utställningen och fler museer ville vara med. Men vi insåg ju att de ville gärna vara med, de satsade lite engagemang, minimalt med pengar men lite engagemang. Men de hade liksom ingenting, de visste inte vad de skulle göra utan det var så här, ja men vi vill gärna vara med på Historiska museet men vi har ingenting. Och så tänkte vi lite tillsammans och så sa någon, ja men ni har ju det där skelettet, de där två skeletten som är, det är två skelett och en liten baby. Och då har de alltid, har man sagt att här är en man och en kvinna och deras lilla barn, så har det varit nämnt i alla texter. Men nu vet man ju då att det är två män och en liten bebis. Så den skapade vi då, Ann Street Museum. Vi gjorde en monter med den och så fick vi Historiska museet och skriva en text som vi sen redigerade. Så den har vi turnerat runt med i Balkan framförallt och i Sankt Petersburg har vi varit. Så vi har liksom vi har jobbat med Historiska, Armémuseet, Polismuseet, många av de tunga museerna. Och det har varit en ingång för oss att jobba med andra länder och deras institutioner. Och ja, media i andra länder har ju då genast uppmärksammat frågorna. Men upplever du att redan från början att museer här i Sverige var väldigt på, ville vara med och var intresserade? Eller var det, liksom, var det knivigt först och man fick lirka lite? Man fick lirka, man får alltid lirka, absolut. Första gången det försöktes till exempel på Riksutställningar att få göra den här typen av utställning och det fick avslag varje gång. Så det lirkas fick det absolut. Men det fanns ändå ett intresse, men det var ju ofta enskilda människor. Så det var ju därför vi sen startade Ann Street Museum 2011, för vi kände att vi måste hjälpa till. Det måste finnas ett verktyg för museerna, de måste behöva kunskap. Och sen dess tycker jag att det har hänt massor. Det är liksom en helt annan nivå och ett helt annat engagemang. Högre uppläggs med organisationerna. För jag måste säga att när vi började då i planerandet av den här dagen så pratade vi med museum och vi alla var väldigt på och ville göra någonting. Och någonstans där i början så dök ni upp resonemanget hela tiden. Så det känns ju som att ni har fått ett bra genomslag, att ni har lyckats putta utvecklingen åt rätt håll. Ja, men det stämmer säkert. Alltså, man ska ju veta att det är ju inte bara vi som har puttat. Det finns ju massor med motsvarande organisationer och människor som gör olika initiativ på olika museer. Men vi är en av de partner som har puttat och under väldigt många år träget liksom fortsatt att peta och peta och peta. Och vi har ju också
gett museerna ett väldigt stort resultat. De har kunnat checka av den här boxen i sin årsredovisning, för att de har ju då kanske gett oss 5000 och en bild, så har vi turnerat runt. Då har de varit representerade i Serbien och de har jobbat med bokstavskombinationsfrågorna, och de har jobbat med webben. Så att de har gjort tre av de sakerna de måste göra i sitt regleringsbrev bara genom att göra ett litet samarbete med oss. Så att så sätt har det ju varit bra. Ett win-win. För oss som inte är jätteinsatta, hur funkar ett digitalt museum? Ja, problemet för oss är att vi nästan inte har lyckats lära oss det själv. Men idén är, och det funkar ju så att vi har inget fysiskt museum, utan det som finns på webben. Och alla besökare kan också gå in och lägga in saker på webben, så man kan liksom, man kan vilja berätta en historia som jag kanske vill berätta, att jag blev jätteglad när jag såg de här regnbågspennställen dagen till ära. Och då tar jag en bild på dem och så lägger jag in dem på sidan och så berättar jag varför det betyder så mycket för mig. Naturligt, det viktiga för oss är historien, berättelsen, varför det betyder någonting. Och vi har ju också försökt jobba med museerna så att Historiska museet har ju lagt upp föremål från sina samlingar på vår sida. Men det är inte helt enkelt. Men ibland så lånar vi av de här föremålen och gör en fysisk utställning. Och just nu är vi på Maraboparken, men då har vi bilder från våra samlingar som vi har gjort en bildutställning. Men för det mesta så har vi ingen fysisk plats, utan finns bara på webben. Men du nämnde att ni har jobbat internationellt också. Hur funkar det arbetet? För det kan ju vara lite knivigare på andra ställen. Så jag har ju ändå kommit ganska långt fram i de här frågorna. Ja, det är ju det vi är bäst på. Jag tycker det är där vi har verkligen nått framgång. För dels Svenska institutet har ju varit en bra samarbetspart. Och i och med att vi har haft de här svenska institutionerna så har vi blivit tagna i ryggen, så har vi blivit tagna på allvar, och vi har kunnat jobba då med communityn i olika städer. Och så har de ofta gjort en egen utställning, och så har vi kommit med vår, och så har vi mixat ihop det. Så att det kräver mycket arbete, och ibland får man backa. Ukraina till exempel gick ju inte riktigt som vi hade tänkt oss. Vi fick backa, så där blev ingen utställning. Men vi... Ja, i Sankt Petersburg har vi varit tre gånger i alla fall, två gånger ställt ut. Så det går ju, för det finns ju fantastiska communities som liksom är jättetacksamma, eller tacksamma, det är de inte, de är liksom, men de är bra att samarbeta med, som de ska vara. Och det kan inte ha varit några bekymmer som i Sankt Petersburg, tänker ju jag då helt, att det skulle inte vara helt lätt att föra fram idén med en sån här utställning. Ja, helt lätt är det naturligtvis inte, och det är ju inte helt behagligt att åka dit med en HBT-utställning under armen. Så är det ju. Så vi har ju fått göra så att vi har tryckt utställningen där, vi har inte transporterat den in. Vissa delar som vi behövde i original har gått som diplomatpost. Så det är ju lite trixande, men man kan säga första gången när vi var där, som jag vet inte om det var 13 kanske, då var det lättare när vi kom tillbaka 2014. Då var det svårare. Första året fick vi åtminstone ställa ut på något galleri, och det fanns en stor gammal palats som man hade den här festivalen, Coming Out Festival. Nästa år var allting mycket mer begränsat, och vi var på något gammalt hippiekollektiv i utkanten av stan, och det var protester utanför. Så det har ju blivit svårare. Så är det. Men nu får det ändå låta ganska så här, ja, men vi skickade med diplomatpost. Det låter spännande men läskigt. Om man vill hjälpa er på något sätt, om man jobbar på ett museum eller om man är helt vanlig människa som bara vill hjälpa till på något sätt, vad behöver ni hjälp med? Vi behöver ju krafter, för vi är ju helt ideella och har inga verksamhetsmedel alls, utan har bara olika projekt. Vi får pengar för olika projekt, men vi har inga verksamhetsmedel. Så att dels så ska man ju bli medlem. Då blir vi jätteglada. Det kostar 100 kronor. Och då får man en liten fin påse och ett litet reflex. Så kan man gå där och visa att man är medlem i Unstraight. Det är ju en första grej. För det är också med hjälp av många medlemmar som man söker medel. Det är bra att ha många medlemmar. Men vi behöver ju också folk som engagerar sig, som vill göra någonting, som kanske vill göra en utställning,
eller som vill skriva någonting, eller som längtar efter att skriva den här artikeln om Ann Straight Museum. Det är ju sådana krafter som vi behöver. Så jag hoppas att det finns många här ute som har talanger som ni kan ha hjälp av. Och det låter ju som att kommer man till er och säger hej, jag vill hjälpa till, så kommer ni att ha något bra att sätta i händerna på en, eller hur? Ja, eller ja, säger jag lite. Man måste ju vara lite självgående, för vi har ingen personal. Utan man måste ju själv vilja vara lite driven. Vi har inte sån här... Följ med här, vi kan inte handleda väldigt mycket eftersom vi inte har den personalen. Jag glömde säga, vill man bli medlem så går man bara in på hemsidan och klickar i där. Så det är jätteenkelt att bli medlem numera. Men att vi inte har personal gör ju att man måste själv vara lite drivande om man vill göra en utställning eller någonting annat. Och jag säger en sak till. På vår hemsida, till skillnad från er, kan man ju säga, så kan man ju, vi vill inte bestämma vad man lägger upp. Vi tillåter att man lägger upp i stort sett allting. Naturligtvis godkänner vi det, och naturligtvis så skulle vi inte godkänna om vi fick några hatposter, men det har inte hänt. Så vi redigerar inte någonting, utan det är bara besökaren. Den som vill donera en historia, ett föremål, en historia, är välkommen. Och vi vill inte styra det, utan vi välkomnar allt. Det gör egentligen vi också, fast lite olika. Vi redigerar ju inte heller någonting från Wikimedias håll, utan det gör man själv på Wikipedia. Men däremot så har ju ni mer personliga berättelser, medan vi är lite mer, vi är en encyklopedi, så där måste man ha så här små noter och hänvisa till böcker och sånt där. Men icke desto mindre så är ju de här personliga berättelserna oerhört viktiga när man ska försöka beskriva en historia så småningom. Vad är ert projekt som ni håller på med just nu? Vad är det största ni håller på med nu? Just nu håller vi på med ett insamlingsprojekt som håller på att börja i Myanmar. Heter det så? Myanmar. Och så har vi Baltic Pride som vi håller på med. Annars har vi då det här mini-grejen på Maraboparken. Sen har vi tillsammans med Världskulturmuseerna en del i det här... vad heter den? Playground. Heter det så? Där har vi en del, så vi har ett insamlingsprojekt med hbtq-flyktingar och samlar de historierna. Det står vi för. Sen jobbar vi med Länsmuseet och vad gör vi där? Där hittar vi platser i länet. Och sen har vi ju det största, tycker jag. Vi har ju fått tillsammans, vi har sytt ihop en ansökan som vi har fått med oss Historiska museet och Livrustkammaren på, så gemensamt har vi sökt pengar från Kulturrådet och fått medel för en forskartjänst. Så nu sitter den disputerade forskare Pia Laskar på Historiska museet och Livrustkammaren och jobbar med de nya basutställningarna för att de ska få lite, ja, lite bredare perspektiv. Det är vi stolta över. Jag tycker att ni ska vara. Tack så hemskt mycket för att du ville komma hit. Tack.